Jan Scherman är murven som blev börsvd, så beskriver Han sig själv i alla fall. Han var med och byggde upp den kommersiella tv-branschen i Sverige. Och mellan 2001-2011 och 2011 så var han vd för det här bolaget, TV4 Gruppen. Idag har han bytt sida. kan man säga. Han arbetar återigen med tv, men nu på Aftonbladet som då är lite huvudkonkurrent, i alla fall familjemässigt. Nu har han gett ut en bok om sin resa i karriären och om ledarskap. Räkna med känslorna, heter den. Välkommen hit, Jan. Tack så mycket. Du först av allt vill ha en kopp kaffe. Det skulle ju inte vara fel. Fritt val. Det är inte fel på vatten, men kaffe är lite trevligare. Fritt val. Ja, ja. <hör> något lite starkare espresso-liknande. Med lite mjölk, på något sätt. Ja, vi fixar. En macchiato helt enkelt. Ja, vi kör på. Ja, men du kan ju. <hör> ja, det är, kan. ja okay. <hör> det är den enda jag kan. Du, hur känns det att sitta här nu som gäst här på TV4? Det är bolag som du har byggt upp. Det var ett tag sedan jag var här, fast det underliga är att när man har varit här några minuter så sen känns det som det var igår och man mm. lämnade. Det är mycket minnen som kommer tillbaka. Mm. Jag hade en fantastisk tid på TV4. Jag var ju med om starten. Mm. Jag var undersökande reporter och programledare och sen blev jag samhällschef. Och så blev jag programchef mm. och så blev jag börsvd. och Det fanns ingen karriärplan. Men det var, det var mycket som startade, det var mycket som hände. Det var svarta, feta så att jag, när Jag tänker tillbaka så tänker jag på en fantastisk tid i livet, jag känner mig väldigt privilegierad. Så. Vi har ju, alltså, I den kommersiella tv-branschen har ju du och jag varit med lika länge. Du, du, började, du var på en annan sida. Jag var på, Det fanns två sidor, och jag var absolut. på andra sidan. så Låt oss ett ögonblick begrunda det märkliga i att nu sitter du sitter som gäst hos mig. I den här, ja, då, i det här bordet men det var två sidor, och du tillhörde den andra. men det var ändå som du säger, Det var ändå en ny bransch som växte upp, En helt ny, och där man inte kunde förutse. Vad som skulle hända. Jag gillar ju sånt, per definition, mm. när det inte är så förutsägbart, men där det skapas nytt. Och där Det finns någon slags tillväxt som gör att det också finns någon grundoptimism. Sen bråkade vi mycket. och fightades. Jag vet att din, En av dina chefer eller som jobbade där Manfred Aronsson, Aronson. Vi hade många offentliga bråk. Mm. Jag hackade på Jan Stenbäck, många hackade på mig. Jag gillade det klimatet. Mm. Jag tycker det har blivit väldigt tyst och mm. rätt tråkigt måste jag säga. Men du, säger, alltså, du började som reporter mer eller mindre och sen Absolut. så blev du börsledare. Det fanns ingen plan i det. Men ligger inte det också i det fantastiska att få vara med och skapa en ny bransch? För där finns det inga karriärplaner. Nej, Utan man, precis. Sitta här. Man, man, det här var ju också här jag också en överraskad fint. Man jobbar på liksom. Jo man jobbar på och så händer det saker och sen. Står man inför val? Ska jag tacka ja? till det? Och I mitt liv så och säkert i ditt så har det varit många erbjudanden och möjligheter. jag brukar säga att Om man inte kan bestämma sig på uppstuds, och då är vi där med känslorna. Mm. igen. För Det känns rätt eller fel på en gång. Och den där gången En morgon när jag blev inkallad till Torbjörn Larsson som mm. var vd- och han såg väldigt pilimarisk och konstig ut. Han satte sin gröna soffa. Och så sa han till mig att jag ska sluta. Alltså inte jag, men han. Jag sa att det är tråkigt. Och, och du ska efterträda mig. Mm. Och Det var ju TV4 Börsbolag, listat på A-listan. Ja. Jag, jag bestämde mig efter 3-4 minuter. Mm. Och hade nog inte tänkt igenom särskilt mycket vad det innebar att ordna kapitalmarknadsdagar åka till London och Paris och berätta för investorer om TV4. Men det var ju också en upplevelse. Mm. Och då är man där igen. Det kändes rätt. och Jag ville, göra, jag ville, jag ville starta nya kanaler, och så mm. blev det så. Mm. Jag har faktiskt varit i samma situation tre gånger. Jag sagt nej alla tre gånger. Min mage sa nej. Ja. Ja, det tror jag var rätt för mig. Och inte minst för branschen Men du säger ja till att sitta här. Ja, men det är just det här med, det som du då jag antar du dras till, att vara med och utveckla pengar, business och mm. så här. Det har jag aldrig riktigt gillat. Men du, du, din bok den handlar om din karriär, men det handlar också om ledarskap. Mm. Hade du någon plan för ditt ledarskap? Jag hade några enkla principer. En handlade om att Eh, verkligen känna tilltro och visa tilltro till sina medarbetare. vilket innebär att eh, Då informerar man om så mycket som möjligt, även det som inte är säkert. Även det som bara är tankar. För Människor som vet och har kunskap, om man nu litar på sina mm. medmänniskor kan hantera det, och kan också stå ut med, tror jag, om man sätter det där i system att chefen kanske inte vet alltid mm. utan Jag själv måste också ta ansvar. och hjälpa till. Det var en sån princip. Sen blev det väl i praktiken en princip av att eh, topplocket eh, gick mm. ibland. Eh, inte fem gånger om dagen, som någon tidning skrev, men eh, också det motsatta. Mm. Och då är man där igen. Ska man hålla inne och hålla tillbaka det här, då tror jag att det bygger på att man inte riktigt litar på att omgivningen kan hantera det. Mm. Och Då har man undervärderat sina medmänniskor. Du, din syn på ledarskap skiljer sig ju på en hel del punkter som du är inne på. mot vad såna här ledarskapskonsulenter tar tusentals kronor i timmen för att predika. just Det här med känslor, och, och då ilska, mm. du gillar makt. Absolut. Du, detaljstyrning tycker du är viktigt. Absolut. Eh, och en annan sak som du använder eh, det är bilder. Det har varit något slags pedagogiskt instrument. för dig. Ja, alltså jag tror ju också per definition att det här med att man ska tala, alltså man, man, man talar om hur det är och man vet hur det är genom att man visar staplar och diagram och kurvor mm. Det tror jag bygger upp en falsk föreställningsvärld. Att det finns en lösning. Mm. och att man kan liksom, förutsäga den lösningen genom att man har räknat. Jag ska bara ta en en kort historia för gång var jag i Finland. Vi skulle köpa MTV3, och där satt min kollega Pekka Karovara. I Finland är MTV3 otroligt starka, men alla hans kurvor pekade med hjälp av bankanalytiker mm. rakt upp i skyn. Och Då sa jag till honom, som Astrid Lindgren en gång sa, men Pekka det finns ju bara 100%. Mm. Det där blir ju mycket mer. Mm. Och då blev Pekka sur och så sa, han Finland är Finland, Janne. Det är inte som i Sverige. Jo, men det finns väl bara 100% i Finland också. Och alltså, jag tror vi gör så där väldigt ofta. Vi tror att vi kan räkna oss till en lösning. Och så glömmer vi bort oss själva. För jag tror vi sitter på lösningen. Och den är ju mm. väldigt driven av övertygelser och känslor. Nu glömde jag bort din fråga. Och därför valde jag väldigt ofta visa bilder som jag fotade själv. Jag vi vi hade... pratar med journalister. Du knyter ihop det på slutet ja, men... så slapp jag. Vi ska den kolla lite ihåg. på de här okay. några bilderna som du har med dig. Det här till exempel. Det är en sån bild som du visar när du har konferens och sånt. Ja, den visar jag. Dels... Det är en väldigt snygg bild. Ja, jag gillar den. Ja. Jag var ofta i Kungsträdgården och tog bilderna på de här vackra träden. alla fyra årstiderna. Mm. men det vill jag visa vi njuter av att se förändringen i naturen. Mm. Och då vill Jag, säga, jag tycker att vi ska ha samma kärleksförhållande till förändring. på jobbet. För Det är det enda som är evigt. Egentligen, mm. att man ständigt förändrar. Det finns ett annat motsatsord som vi väldigt ofta faller tillbaka på – Det är arbetsro. Mm. För mig är det rätt kvävande, för det betyder stillestånd. Det är genom att ständigt röra sig, utvecklas och förändras som de där vackra träden i Kungsträdgården. Mm. Det var en bild. Ja, då ska titta på en till. Ja! Det här. <laughs> Management by sausage. Yes, sir. Mm. Mm. En gång så frågade ett av mina barnbarn morfar vad gör du på jobbet. Mm. Och så började jag berätta om alla möten. Mm. Och då, då, då frågade Tage morfar vad gör du på jobbet. Och Det slutade då i att jag sa vi äter korv ibland. Mm. Och det är en mötesform som jag gillar. Därför den är uppslupen. den uppsluppen, har ingen dagordning. Men där plötsligt så möttes människor från alla avdelningar och de här rören som mm. finns på en arbetsplats och började prata med varandra och utbytte idéer. Och ett idéutbyte som inte var på det där sättet. När någon kommer in på ett ledningsmöte och säger att jag har en idé mm. Då brukar den skjutas ner. Ja. Med vilken rätt presenterar du den ja. idén? Och Var är din marknadsplan? Och var är undersökningen? Ja. På korvmötena där steg entusiasmen kring idéerna. Jag har hört folk prata om din korvlåda. Du hade ju ja. en låda också. Absolut. En fysisk låda, du låda låda serverade korv. Ja. Du, jag, du sa så här att... Det är ständig förändelse. Mm. förändring, ständig rörelse. Man måste vara med där. I boken skriver du mycket om Jan Stenbeck. I hans sommarprogram beskrev han sig själv och sin grupp som en flock djur på prärien i ständig rörelse. Det mm. alltså, slås av att mycket av det du skriver... <laughs> Har han sagt, och ändå gillar det honom. Jo, fast det, det är, det är inte honom? Jag har en hatkärleksrelation till Jan mm. Stenbeck. Jag beundrar hans entreprenörskap hans drift att bygga nytt. och förändra. Han förändrade hela mediesverige. Den dagen som trean sände hockey-VM liksom hela Sverige vändes upp och ner. Det jag ogillade var tycker jag, en del drag i hans ledarskap. Jag tycker att han var ganska arrogant, hård och, och förnedrande gentemot andra mm. människor. Jag har ju träffat honom många gånger, så vi har haft ganska raka hårda diskussioner om just det. Mm. Men han var ju en fantastisk entreprenör. Man kan ju både gilla och jo, inte det. gilla. Va? Det är inte bara svart eller vitt. Men du Det här med att visa bilder, bjuda på korv, plocka upp idéer... och lyssna på folk... Det är ju lätt när det går bra. Absolut. Men i Din bok beskriver du också alltså att det blev ju väldigt mycket siffror på slutet, det blev väldigt mycket liksom kostnader och kostnader Absolut. som skulle bort. Och då är det inte så lätt kan jag tänka mig att vara jovialisk och trevlig längre. Nej, därför känslor har ju många olika sidor. Rädsla är en känsla. Och jag skriver inte saker för att berätta hur rätt jag har gjort. Jag har gjort massor med fel. Det finns ett helt kapitel om alla mina misstag. Jag kunde ha skrivit en hel bok om mina mm. misstag. Men... Och, och jag Tycker också, men det tillhör ju då min filosofi tillstå att det här är jobbigt. Mm. Jag kan komma ihåg som det var igår när jag stod på personalmöte på, på TV4. Då visade jag inga körsbärsträd. Då pratade jag i 30 minuter. och det, Talet slutade med att vi skulle spara 250 miljoner och över 100 jobb. skulle tas bort. Men någonstans igen, i ärligheten mot sig själv... för Det där var inget som någon styrelse hade sagt till mig. Jag var övertygad om att vi var tvungna att göra det för att frigöra resurser så att vi kunde investera i det som var det nya. och Det nya då Det var ju en massa tv-kanaler TV4 Fakta, TV4 Plus till och med TV4 Science Fiction. Och det tror jag bidrog till att det var tufft det var hårt, det var väldigt jobbigt- men TV4 tog liksom ett steg in i framtiden. Och nu är det här företaget där igen. Ja. att Det ska tas nya steg in i framtiden. Så är det, det är förändring. förändring. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Jag har en massa frågor kvar, men tiden är tyvärr slut. Vi ska smaka, på kaffet. smaka på, du på kaffet. Vi ska gå vidare.